Pontus, vad säger du? Vad har varit roligast hittills under försäsongen? Ja, jag vet inte om det är så mycket roligt överhuvudtaget. Det är mycket springa och mycket gym, men det är väl överkropp i sådana fall som är roligast tycker jag. Ja, man brukar se lufsa runt här i området. Hur är det med löpformen? Ja, det blir bättre. Det var dåligt i början, men det ser väl bättre ut nu i alla fall tycker jag. Vad tycker du annars är det absolut jobbigaste passet som du har haft hittills? Ja, jag vet inte riktigt. Det var väl det första passet där när det var Cooper och sen Hammarbybacken direkt på det. Så det var, man hade inte kommit igång med konditionen riktigt, så det var nog det jobbigaste. Det låter nästan lite taskigt. Ja, det tycker jag. Det var lite för hårt. Men om du kör det igen i höst va, så är du redo? Ja, det känns bättre nu i alla fall. Det var bättre andra backen vi körde. Så det, nu känns det bättre. Hur ser det ut för dig? Har du några särskilda fysmål här under sommaren som du vill uppnå? Ja, jag vill ju bli mer explosiv och så vill jag ju få lite starkare bål och sådär. Sen vill jag ju alltid, man vill ju alltid få bättre kondition också. Jag tycker väl att jag har styrkan då. Sen, det är väl konditionen som måste upp lite. Är det sånt du kände under förra säsongen också? Ja, det är väl lite det att jag ville upp med konditionen redan alltså från förra säsongen då jag kände att det var ganska tungt på sommaren med i början med A-lag, men ja, det känns i alla fall lite bättre nu. När semester i juli, vad gör du då? Ja, jag vet ju inte riktigt. Jag har ju nu är det combine nu nästa vecka och sen så är det draften där vi midsommar då. Sen får vi se, så är det väl någon camp efter det. Sen får jag planera min semester efter det. Låter som att du kan få lite semester där borta i alla fall. Ja, jag får hoppas på det. Lite sol och bad vore kul.